God morgon från Paretodesken torsdagen den 21 januari. Det blev en smidig övergång igår när Donald Trump lämnade och Joe Biden intog Vita huset. Marknaden var också glad och vi såg breda uppgångar igår både på Wall Street och här i Sverige. S&P 500 stängde på plus 1,39%. Idag har vi fått rapporter från Avanza och Sandvik och så kommer Investor senare idag klockan 12. Det var en kanonrapport från Avanza. Sandviks rapport var också bra som vi ska få höra mer om strax. Men vad händer på Pareto idag då? Jo, vi har pratat skog på vårt morgonmöte och vi tar upp Billerud till köp. Vi upprepar köp på Stora Enso och vi upprepar sälj på SCA. Axel Persson, du är skogsanalytiker. Hur ser du på sektorn just nu? Nej, men nu för sektorn så ser det bra ut. Så det vi egentligen har sett i december var att vi fick in prisdata som var starkare än vad vi förväntade oss. Det gör att vi höjer våra långsiktiga prisantaganden för främst containerboard men även pappersmassa. Och det här leder ju i sin tur att vi höjer estimaten för bolagen i sektorn för 2021 och 2022. Och Billerud då, varför tar du upp det till köp? Billerud är ju i ett intressant läge nu. Caset är till stor del beroende av upprampningen av KM7. Och det här är en kartongmaskin som förväntas producera mot full kapacitet i slutet av 2023. Och här så kommer man kunna producera strax över 500 000 ton per år. Och en stor del av volymen kommer ju bestå av vätskekartong. Och det här är marknaden vi är fortsatt positiva till. Så vi ser egentligen ett scenario där i princip all producerad volym kommer att absorberas av marknaden. Och återkopplar vi som tidigare sagt till våra höjda prisantaganden så ser vi egentligen ett förbättrat vinstbidrag från KM7. Alltså en accelererad vinst och att den strukturellt ökar. Det här gör det helt enkelt att bolaget får med sig ett positivt momentum i att vända den pressade lönsamheten. Så vi ser en EBITDA-tillväxt på 50% för 2021. Och en EBITDA-tillväxt som fortsätter med 10% även in i 2022. Och det man också kan säga på Billerud är att Billeruds aktie har ju lagat efter sektorn det senaste halvåret. Och det kan man väl egentligen säga beror på två faktorer. Det ena tror vi är relaterat till osäkerheter kring upprampningen av KM7. Och den andra att relaterat till den utdragna rekryteringsprocessen av en ny vd. Men först och främst så lämnar man ju investeringsperioden relaterat till KM7 bakom sig när vi går in i 2021. Och med en stark balansräkning så ser vi att en stor del av upprampningsfasen är avriskad. Och sedan nu inför Q4 nästa vecka så kommer ju Christoph Michalski ta sitt första kvartal i samband med den rapporten. Och vi tror att marknaden har sett fram emot en stabilare ledningssituation under den minst sagt kritiska upprampningsfasen och även den viktiga period som följer. Och du säger att upprampningsfasen är avriskad, för Billerud har ju haft problem tidigare. Är det just upprampning som har varit problem för Billerud eller varför har det varit så skakigt där? Nej, men problemen har egentligen varit många skulle jag säga. Jag menar, ser man bara på KM7 så var det en investering som man planerade att ta, den skulle uppgå till ungefär lite under 6 miljarder. Diverse förseningar och andra problem gjorde att den investeringen istället landade på nästan 8 miljarder. Så det finns ju en osäkerhet kring sådana här stora investeringar. Och det är ju stora maskiner, det är mycket som ska rullas ut och mycket som ska certifieras. Så det är ju en känslig process i det, i den bemärkelsen. Så det är klart att det finns en viss osäkerhet kring det. Men som sagt, man går in i 2021 med stark balansräkning och man lämnar den här investeringsperioden bakom sig. Så nu är det fullt fokus på upprampningsfasen av KM7. Tack så mycket Axel Persson. Och vi ska få några ord om Sandvik, för Anders Roslund Sandvik släppte precis rapport. Hur var det? Ja. Den var ganska i linje med förväntningarna faktiskt, men som vi trodde så var det lite bättre i gruvsidan och på stålet, men lite sämre i machining solutions. Och så den här gruvtrenden kan vi säga bekräftades. Sen var resultatet lite bättre än väntat, men det var huvudsakligen från stålet, så att jag tycker väl att det blir inte så stora förändringar och vi är neutral 235 kronor och jag tror att det blir en ganska neutral
kan man säga, reaktion på den här rapporten eftersom förväntningarna var ganska höga. Och Sandvik sätter ju tonen för hela verkstadsrapportsäsongen egentligen. Vad satte de för ton nu då? Ja, lite sådär neutralt. Bättre för gruvor, så det här är bättre för Epiroc, Metso och det som är gruvrelaterat. Men annars är det nog lite neutralt skulle jag säga. Tack så mycket Roslund, du ska få gå in djupare i rapporten alldeles strax. Och tack så mycket till er som har lyssnat. Om ni är intresserade av Power and Renewables så måste jag rekommendera er att lyssna på bolag som Zaptec, Quantafuel, Everfuel, Acelio, Minesto och så vidare. Är man kund så är det bara att logga in på plattformen och anmäla sig, och ni kan också läsa mer på paretosek.se. Tack så mycket, ha det fint, hej då!